Det är en möbelfabrik i Foshan City, Kina. Här är vår lyxiga klassiska sovrumsserie, AX01. Förgylld med guldblad. Här är vår klassiska soffserie XD02. Med avancerad design. Vi accepterar OEM och ODM-beställningar. Med olika färger att välja. Vi är en professionell möbeltillverkare. Med över 10 års erfarenhet. Välkommen din förfrågan.